för länge sedan så hade vi ett möte här, ett bostadsmöte på Hallandet. Ja. Och det var jättemånga som kom och som var intresserade och hade sina åsikter och sådär. Så, och nu har du startat en lokal hyresgästförening för hela Härtsjön. Ja. Då tänkte jag höra bara, finns det något speciellt här på det här området som du känner att det här bör man kanske lyfta på en boinflytande konferens? Ja, lekparkerna. Lekparken. Absolut, för sanden byts ju inte i de här. Och det är små barn som leker där nu och vi springer en del husdjur i den. Så det tycker jag absolut. Försökt att få kommunen eller ni själva mera sittplatser. Här vid bänkarna? Ja. Överhuvudtaget skulle man ju vilja att det var mer. Det är ju bara andra grejer. Och det nog, ligger nog mer på kommunens område. Jo, visst. Varken på Lulebos eller på våra. Men man kan alltid påverka. Nej, men man kan ju ha med sig en stor jävla släpvagn. Här har vi en arbetsgrupp. Tuna arbetsgruppen. Som ni ser här så är det väldigt fina gårdar här på Tuna. Men hyresgästerna saknar grillplatser där de kan grilla och ha gemensamma aktiviteter och träffas. Här är en av lokalerna på Porsön. Porsön har ju både Porsöstranden och Porsöudden har arbetsgrupper idag. Den här svackan som vi har påpekat i många år. Och när det regnar, då är det en jättestor pöl hela vägen och så har du tvättstugan. Och här är alltid fönstren och det blir så varmt. Rödkallens väg där var jag och tittade. Det var någon som ringde mig och där var det ju massor. De här små hästarna som de kan gunga på. Det var kvistar och det var spik och det måste nog byta ut plattorna där. Jag vet inte om de har gjort det, för jag har inte varit dit och sett. Det var flera som var där ute och sa, men gud vad bra att det kommer. Så, så då tog jag upp det där med Lulebo. Ja. Så då får vi hoppas att det får. Sen ser man ju då på hörnstenarna är borta och sen är det ju borta 5-6 tegelstenar under fönstret. Och det är väl 15 meter ner. Och så är det små flickor här som leker. Här på Öhemmanet har vi fått igång en lokal hyresgästförening. Och som vill jobba mycket med boinflytande nu när det är mycket med kring husen här nu, med problemen och allt. Här på gränderna har vi också en arbetsgrupp som jobbar med aktiviteter. Här är det bara en tidsfråga innan någon ramlar ut och skadar sig. Det är ju direkt livsfarligt. Det är ett hål, på andra sidan är det något, det är ett sånt här balkong. Alltså, i de här bräderna är det hål. Man behöver inte gå in i bastun eller en sån där. Så det är alltså någon som har, hyresgäst som har ramlat i bastun. Vet du, det är mest troligt inte skurat golvet, vet du. Så att det är sånt där som har byggs på, vet du. På, alltså så att det blir som såpa. Nej, men ibland är det så halt ibland när man går ut. Men jag gjorde inte i Luleå för att prata om det, att vi ska få en matta. Det hade liksom varit perfekt om man hade en matta ju så här. Jag tänker ju på att... Det är sådana halkmatta. Halkmatta. Just det.